Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om lag och rätt i Sverige. Vi går igenom grundlagarna. Vi tittar på allemansrätten. Vi lär oss om rättsväsendet och domstolarna. Och vi pratar om hur en brottsutredning går till. Vi börjar med grundlagarna. Grundlagar är de viktigaste lagarna i Sverige. De är svårare att ändra än andra lagar. Sverige har 4 grundlagar. Den första är regeringsformen. Den säger att all makt utgår från folket. Den säger också att riksdagen stiftar lagar. Och att regeringen styr landet. Regeringsformen garanterar våra fri- och rättigheter. Den andra grundlagen är tryckfrihetsförordningen. Den skyddar rätten att ge ut böcker och tidningar fritt. Man får skriva och trycka vad man vill. Den tredje är yttrandefrihetsgrundlagen. Den ger oss rätt att uttrycka våra tankar fritt. Till exempel i radio, tv och tidningar. Den fjärde är successionsordningen. Den bestämmer vem som blir kung eller drottning härnäst. Nu ska vi prata om allemansrätten. Allemansrätten är skyddad i grundlagen. Det är en mycket gammal svensk tradition. Den ger alla rätt att vara ute i naturen. Man får gå, cykla och paddla nästan överallt. Man får sätta upp tält en natt. Man får göra upp eld på rätt sätt. Man får plocka bär, svamp och blommor. Men man måste vara ansvarsfull. Man får inte skada naturen. Man får inte störa markägaren. Man får inte gå på bondens åkrar. Man får inte gå in i någons trädgård. Man får inte kasta skräp i naturen. Vissa växter är skyddade. Dem får man inte plocka. Nu går vi vidare till rättsväsendet. Rättsväsendet består av olika myndigheter. De ser till att lagarna följs. Först har vi polisen. Polisen förhindrar och utreder brott. Polisen hjälper också människor som behöver skydd. Sedan har vi åklagarmyndigheten. Åklagaren bestämmer om en misstänkt ska ställas inför domstol. Vi har också domstolar. Domstolarna granskar bevis. De fattar beslut om straff eller frikännande. Brottsoffermyndigheten tar hand om brottsoffer. Och kriminalvården ansvarar för fängelser. Nu pratar vi om rättssäkerhet. Rättssäkerhet är en viktig princip. Den betyder att alla behandlas lika inför lagen. Alla har rätt till en rättvis rättegång. Domstolarna är oberoende. Varken regering eller riksdag kan bestämma hur de ska döma. Alla har rätt att försvara sig. Man har rätt till en advokat. Man kan också överklaga en dom. Det betyder att en högre domstol tittar på fallet igen. Nu tittar vi på domstolarnas nivåer. Det finns 3 nivåer i Sverige. Den första nivån är tingsrätten. Där börjar alla brottsmål och tvistemål. Den andra nivån är hovrätten. Hovrätten prövar fall som har överklagats från tingsrätten. Den tredje nivån är högsta domstolen. Den förkortas HD. HD prövar bara vissa viktiga fall. En person är oskyldig tills den har dömts. Det är en grundläggande princip. Nu kommer vi till brottsutredningen. När någon misstänks för ett brott finns det en process. Först görs en polisanmälan. Den som utsatts för brott anmäler till polisen. Sedan håller polisen förhör.
De tar reda på vad som har hänt. Därefter görs en förundersökning. Polisen samlar bevis. De pratar med vittnen. Om misstankarna är starka kan personen gripas. Det kallas för anhållan. En åklagare kan anhålla personen. Personen kan då hållas inlåst i upp till 72 timmar. Om bevisen blir fler kan personen häktas. Då beslutar en domstol att personen ska hållas inlåst längre. Efter utredningen bestämmer åklagaren om det ska bli rättegång. Under rättegången försöker åklagaren bevisa att personen är skyldig. Den åtalade har rätt till en försvarsadvokat. Advokaten kan ifrågasätta åklagarens bevis. Domaren lyssnar på båda sidor. Sedan bestämmer domaren om personen är skyldig. Om personen är skyldig bestäms ett straff. Straffet kan vara böter eller fängelse. Om personen är oskyldig fritjänsten. I tingsrätten finns också nämndemän. De är vanliga människor som representerar allmänheten. De är utsedda av de politiska partierna. Till sist pratar vi om straffmyndighet. I Sverige är man straffmyndig från 15 års ålder. Det betyder att man kan åtalas för brott. Om ett yngre barn begår något brottsligt är det socialtjänsten som bestämmer. Den som döms för allvarliga brott registreras i ett belastningsregister. Det kan göra det svårare att få jobb. Det kan också påverka körkort och medborgarskap. Nu sammanfattar vi. Sverige har 4 grundlagar. Allemansrätten ger alla tillgång till naturen. Rättsväsendet består av polis, åklagare, domstolar och andra myndigheter. Rättssäkerhet betyder likhet inför lagen och rättvis rättegång. Det finns 3 domstolsnivåer. Tingsrätt, hovrätt och högsta domstolen. En brottsutredning går från anmälan till förhör, förundersökning och eventuell rättegång. Straffmyndig är man från 15 års ålder. Det här var Lag och rätt. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.